är här. Som en fläktig marshmallow. Oj, oj, oj. Flygläpp tänkte säga, men... Full färg. Vad var den hemskt på mig? Ser det ut som ett blåmärke? Är det Luminas fel? I don't even know anymore. Oh, jag vet inte varför jag tog det här beslutet, men jag tog det här beslutet. Så nu är beslutet taget och nu är de här. Fin, eller? Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Idag ska vi göra ett full face med Lumine. Som ni vet kanske så har Lumine varit ett av mina absoluta favoritsminkmärken sedan långt innan jag startade min YouTube-kanal. Och senaste tiden så har inte jag använt så jättemycket Lumine. Vi pratade lite om det här när jag öppnade Lumines adventskalender tidigare förra året. Och... då pratade lite om det här med er och jag har pratat lite om det efteråt. Och jag har bestämt mig för att börja testa med Lumine igen. Och I'm very excited. Jag har inte någonting mer att säga. Alla företag kan göra fel. Man behöver inte alltid hålla med alla företag. Och det bästa sättet du kan påverka något företag någonsin är med din plånbok. Med andra ord, du ska inte handla från dem, lalala. Och jag har känt så med Lumine ganska länge, men helt plötsligt så känner jag lite annorlunda av många anledningar. Och det är bara långrandet och inget som vi behöver diskutera. Men idag ska vi alltså göra ett full face med Lumine. Och jag har en del saker som jag har testat innan, en del saker som jag har använt mycket, en del saker som jag inte har testat alls. Och jag tänker helt enkelt att vi hoppar in. Och jag tänkte att vi skulle börja med basen idag. Jag har hela vägen från hudvård till smink i alla steg. Jag hade brynprodukter, men jag hade redan gjort mina bryn, så jag kände fuck it, jag sket i dem. Resten är Lumine. Och I'm very excited. Vad ska vi börja med? Jo, jag har tvättat mitt ansikte och jag har också smörjt in mitt ansikte för ett litet tag sen, typ när jag hade duschat och sådär. Men jag tänkte att vi skulle börja med den här. Det här är Lumines Nordic Bloom Vegan Collagen Essence, som faktiskt är en av Lumines senaste produkter. Och det är en essence. Det är alltså inte riktigt ett serum, men inte heller ett ansiktsvatten eller så, utan det är en annan typ av produkt. Jag vet inte hur jag ska förklara det bättre. Och den här serien, som är den rosa serien, är faktiskt min favoritserie ifrån Lumine när det kommer till hudvården. Lumines hudvård är ganska parfymerad, om inte det passar en. Men det här är alltså någonting som jag inte har testat innan. Men jag har hört så många som säger att den, ser ni vad kladdig den här är, som säger att den här är fin dagtid under makeup och så. Så att jag tänker att jag ska helt enkelt, oj, gud vad den var klibbig. Så jag tänkte att jag skulle börja min lilla hudvårdssteg med den här. Den heter alltså Vegan Collagen Essence. Och är alltså till för att klappas in i huden. Gud vad klibber det, kolla. Eller hur ni ser. Klappas in i huden då innan andra steg. Inte speciellt parfymerad den här produkten. Luktar lite gott, luktar liksom inte illa, men luktar inte något starkt heller. Klibbig, klabbig, återfuktande, lite lystergivande. Jag kan givetvis inte säga någonting mer än prata lite om konsistensen och så. Gillar förpackningen, gillar också att det kommer in pipett. Det blir ju då lite som ett, vad ska man säga, lite som ett serum ändå. Nästa steg är deras oil cocktail. Och den här är inte ny, den här har jag faktiskt testat tidigare. Jag tror att den kom i kalendern, det är då jag fick testa den, tror jag. Du vet, jag öppnade Lumines kalender den 14 augusti förra året. Så, det är så länge sedan. Men det här är alltså deras oil cocktail. Den här flaskan är ny, den är stor. Alltså nyligen, eller nyligen, innan jul, jag tar lite i handen, så hade Lumine, det brukar de ha på Kicks, 50% på allt från Lumine. Och då tänkte jag, klart vi ska fixa till ett full face av Lumine. Och sen har det liksom inte blivit. Du vet, jag har varit ledig och jag har varit sjuk och jag har, ja men du vet, så. Så nu är jag igång med Lumine och den här är så härlig. Det här är deras, alltså det här är en olja som ni ser. Man blir väldigt, väldigt fet av den här. Och jag tar också ganska mycket för att jag är så torr. Det här är hemp-varianten. De har flera varianter. Men den här med hemp är magnifik. Den är återfuktande, den är lugnande, den är så fin under makeup. Och den passar perfekt på min så torra hud. Alltså min hud är så torr. Och jag har pillat sönder den så mycket till att min hud är som en... ja, torr fläck. Jag drar också ner lite på halsen. Händerna kan få resten av oljan. Och den här låter jag faktiskt sjunka in lite grann. I regel använder jag min hudvård som det är. Jag smackar på. Jag kan lägga på ögonkrämen förresten. Sen kommer jag att låta det här sjunka in lite innan jag går in med dagkrämen. För att dagkrämen är faktiskt en SPF också. Den är ju helt flötig om händerna. Hur ska jag kunna få upp någonting? Ja.
Jag är så kladdig nu. Det här är i alla fall Nordic Bloom Vegan Collagen Eye Serum. Och den här, boop, ska tydligen också vara sjukt bra. Det är också en ny grej. Oj, verkligen serum som inte jag har, oj. Om inte jag har testat förut. Och den har den här lilla, alltså produkten kommer ur ett hål. Och sen så kan man massera in dem i den här metalldelen. Och det är precis vad jag ska göra. För att lugna mina underögon lite. Åh, den känns ju sjukt bra. Den här var lite mer parfymerad tycker jag än essensen från samma serie. Jag tycker det är kul att Luna har avancerat lite sin hudvård. Innan hade de typ så här rengöring, en mask och en kräm typ. I massa olika serier. Typ vitamin C-serumet så är ju väldigt populärt. Men jag tycker det är kul att de liksom har utökat sina steg lite. So that is nice. Känns väldigt nice. Jag tog väldigt mycket kände jag. Nu vaknade min hund till liv. För det var någon som kom i mitt trapphus. När någon smäller i dörren. Eller i det här fallet så hade jag fönstret lite öppet. Och det hörs när den öppnas. Han bara. Oh! Jag löp i alla fall in den här lite grann. Och vanligtvis hade jag också lagt i mitt bryn lite. Men som jag redan har gjort dem då. Så lägger jag bara precis lite under brynet. Sen låter jag det här sjunka in lite grann. Man behöver inte göra det. Men eftersom jag ska använda mineralbaserad SPF. Som jag strax kommer prata om lite mer. Så låter jag oljan sjunka in ordentligt. Innan jag fortsätter. Okej, jag har låtit det sjunka in. Det behöver inte sjunka in helt. Men lite grann. För att det här är nämligen en serie som jag har testat ifrån Lumen. Och tycker väldigt mycket om. Det är deras, enligt mig, fetaste kräm. Det är deras Arctic-serie. Men jag har inte testat mineral SPF 30. Så det här är en sån dagkräm med SPF 30. Vad är skillnaden på en vanlig SPF? En renodlad sådan alltså och en dagkräm med SPF. I SPF fall ingen skillnad förutom att man måste använda tillräckligt stor mängd för att få sitt solskydd. Så att mängden är avgörande. Använder du bara så här lite nu vet över hela ansiktet som dagkräm, då kommer du inte få SPF 30. Men använder du däremot rätt mängd, alltså en ganska stor mängd, så kommer du att få skyddet. Och det här är SPF 30. Det tycker jag räcker så här års. Den stora grejen är om det här lämnar mycket av ett vitt kast. Alltså lämnar det mycket av en vit hinna. Ganska mycket spontant. Men inte något överdrivet på min väldigt ljusa hudton. Oh. Men jag gillar verkligen den här serien just för att den är så himla fet och god. Och det behöver min hud så här. Ja, inte mycket white cast eller. Nej, nice. Okej. Vi ska se, jag jobbar in den här ordentligt över hela ansiktet och också lite, jag ska ta lite extra, jag känner att jag tog lite extra. Jag har något här under min nagel. Vad är det här? Undrar om det var hudvård från tidigare steg. Också lite ner på min hals, jag ska ta lite extra där och jobba in den, men ljuvlig lyster, kolla min hud nu. Det är säkert en kombination av oil cocktailen och krämen, men den här är fet och god. Och inget överdrivet vit hinna. Okej, min hud känns fabulous. Det blir som en liten extra grej. Jag vet att vi inte kan recensera hudvård så himla mycket. Jag vet att inte alla älskar det här med det, men jag tycker att det är så kul. Lumen har väldigt mycket rolig hudvård. Lumen är ju kanske inte kända för sina mest crazy grejer på ögonen. Så jag tänker inte göra någonting crazy på ögonen. Så därför gör jag ögonen efter basen idag. Vi kommer börja med ansiktsbasen helt enkelt. Och ni vet ju att jag gillar att göra ögonen först. Men när jag inte gör någonting super crazy så finns det typ ingen anledning. Det här är någonting helt nytt för mig också. Det här är Lumenes UV primer med SPF 30. Och det är samma princip här, vare sig det är en primer eller det är en dagkräm, whatever. Det är mängden som avgör om du får solskyddet eller inte. Och jag har redan tagit ganska mycket kräm. Alltså det är mitt i vintern här nu, jag planerar inte vara ute så mycket mer idag. Det ösregnar, ni fattar. Men solskydd är viktigt året runt. Men jag ska använda den här som en primer. Och den här har ju tydligen fått väldigt fina recensioner. Den är väldigt doftat, det är mycket av Lumines grejer, men alltså lystret man ska få av den här är tydligen unbelievable. Luktar inget typ av solskydd. SPF-krämen, alltså Arctic-krämen med SPF 30, den doftade lite solskydd. Lite så här, det är ju ett fysikaliskt solskydd i den. Alltså mineralsolskydd. Och den doftar lite av det, inte något farligt. Den här doftar inte det alls faktiskt. Den doftar lite, men inte solskydd. Åh, jag kommer vara en sån jävla lystrig bomb idag hörni. Woo! Jag har en annan primer ifrån Lumene som jag tycker mycket om. Undrar om jag kan
känna mig till. Den är i den här lådan. Vänta en sekund. Det här är en annan primer ifrån Lumina som jag tycker verkligen mycket om. Det här är Duo Glow Gel Primern. Jag tror den här släpptes inte så länge sedan. Det finns en setting spray i samma serie som jag kommer använda i slutet sen. Den här är jättetrevlig. Jag tror att den släpptes ungefär samtidigt som många av de här andra greppande gel primers, såna tacky och så släpptes. Den är inte superkladdig och inte super dewy, men den är jättefin och förlänger sminket väldigt mycket. Men det ska bli spännande att testa den här UV primern, måste jag säga. Och alltså lysten i min hud nu, den skojar man ju inte bort, hörni. Det gör man inte. Den här har jag använt hela vintern här nu när jag har varit ledig och så. Jag tycker den här är så trevlig. Det här är mer av ett färgad, lystergivande serum typ. Lystergivande och lite så här utjämnande. Det är deras Instant Glow Beauty Serum som numera också finns i ganska mycket färger. Jag har Universal Light här. Nyligen så använde jag den i en video som heter typ Makeup Mecca Dupes, eller jag vet inte riktigt vad jag döpte den videon till, men någonting Makeup Mecca Dupes. Då använde jag den här, applicerade den här, och därför tänkte jag att jag inte skulle applicera den idag, men jag älskar denna. Däremot så tänkte jag att vi skulle testa en gammal goding. Det här är Luminous Color Correcting Cream och jag har köpt den i Fair. Jag hoppas att Fair är bra. Jag älskar att jag luktar på den. Jo, jag tror det. Det här, alltså jag har en video på min kanal, det är en av mina mest visade videor på hela min YouTube-kanal. Där jag testar alla Luminous Foundations som fanns då. Alla Luminous Foundations med wear test i en och samma video. För att avgöra vilken som passar bäst. Och jag älskar Luminous baser. Det är antagligen mitt favorit. Det här är alltså deras bästsäljare förut. Det är antagligen mitt favorit budgetmärke med flest bra foundations eller baser eller så. Det finns någonting för alla, det finns fulltäckande, det finns nermattande, det finns lystgivande, det finns lätttäckande, det finns någonting för alla. Men några av dem, jag tror även den här är lite omformulerad. Och jag tar en svamp bara, det här är Beauty Acts Rosa. Och jobbar ut den här med dessa tjötar. Men jag vet inte säkert om de har formulerat om den här, och helt ärligt så kan jag typ inte avgöra det, för jag har inte använt Luminous baser på närmare 2 år. Nej, 1,5 kanske, eller något sånt där, jag vet inte riktigt. Det här är i alla fall något utav det finaste vi har på marknaden. Och det här är då en av de grejerna som jag har varit lite kritisk till när det kommer till Lumene. Att grejerna helt enkelt inte finns i en varierad färgskala nog. Och det handlar inte om att det inte finns jättemånga mörka färger och så. Det handlar om att det är liksom beige som knappt går att skilja på varandra. En mellanbrun och sen är det inget mer. Det finns ingenting superljust, det finns ingenting supermörkt. Och Lumene har blivit bättre på det här. Det vill jag verkligen ge Lumene. Det vill jag verkligen ge Lumene. Har de mycket att jobba på? Det har de. Så man får avgöra själv vad man tycker om det. Jag tycker att jag ser en tydlig förändring och en tydlig förbättring. Och det är den kravsatsen jag känner att vi kan ha på företag. Med det sagt så tycker jag formulamässigt att Lumene gör några av de bästa baserna på marknaden oavsett prisklass. Men i sin prisklass så gör de antagligen de bästa baserna. Så jag köpte några stycken olika, jag har också fått några stycken olika från PR-firman som har Lumene. Jag får testa väl lite igen och se vad jag gillar nu. Mina preferenser har ändrats, min hud har ändrats otroligt mycket och så. Men är man sugen på den videon så finns det med fulla wear test. Jag ska försöka komma ihåg och länka den här nedanför. Även om den är gammal så kan du definitivt få en bild av dem. Även om de är lite omformulerade och så. Så här ser ni min hud då. För det första så är Fair en, ja, det är en perfekt färgmatch. Alltså det är löjligt vilken bra färgmatch det är. Medium täckande. Jag är ju givetvis as dewy nu, och då menar jag as dewy. Lystrig, glowing, svettig, oljig, color reveal, kärpan och många namn. Allt det där, men den är så fin. Nej men alltså den är så fin, kolla bara. Oh, I love it! It is really nice, actually. Good for you, Lumene. Good for you. En annan grej från Lumene som jag testade här på min YouTube-kanal någon gång i höstas, typ i en testa nytt smink eller så. Det är Lumenes senaste serum, concealer, och jävlar vad denna är bra. Det här är light, det är också den här samma applikatorn som ögonserumet var i. Och den här är så bra. Jag brukar börja med att ta ut lite, det var ganska mycket. Jag tror jag ska kanske flytta lite av det här. Jag använder den här lilla
metallspatulan och flytta lite. Oj oj, nu tog jag ut alldeles mycket igen. Den är lite svår, åh gud. Den är lite svår att dosera den här lilla metallgrejen, men ack så bra den här är. Det här är en sjukt bra concealer. Jag kände inte att riktigt att jag hade testat den tillräckligt för mina årsfavoriter, men det är möjligt att den här hade kunnat kvala in på mina årsfavoriter om jag hade hunnit testa den lite mer. Men jag har liksom inte hunnit hårdtesta den på, du vet, så här haft den hela dagarna, jättemånga dagar och så. Men den är så fin och ni ser ju hur lätt den bländar. Alltså, oh wow. Lumina är så jävla babe när det kommer till baser alltså. Och de vet vad de gör. Och det där är återigen, jag vill bara säga det, att jag är inte riktigt över det. Det gör mig typ lite irriterad att det inte finns en färg för alla. För att Lumina hade liksom kunnat bli, de hade kunnat gå viralt gånger en miljon typ, om de bara hade gett möjligheten till det. Men vi lever i en tid där vi behöver fler färger, och jag vet att de har släppt fler färger, men det gör mig fortfarande lite ledsen. För att de här baserna är crazy. Jag kan inte tänka mig någonting annat än att Lumina CC Cream är en av de mest sålda baserna i Sverige eller i Skandinavien, punkt. Alltså de är så bra och de är alltid slutsålda, eller alltså de är alltid så, de är så bra. Och med all rätt alltså. Mm. My base is looking fine. Don't you think? I really like it. De här har vi också testat tidigare. Tycker väldigt mycket om. Det här är alltså deras kräm. Jag vet inte vad de kallar de här. Natural Glow. Och älskar inte. Det här tror jag är den bronsfärgen. Eller vi ska se. Bronsfärgen är fin. Vi ska få se här. Men ser ni här nu? Jag tar ganska mycket. Ser ni det? Att det är ändå ganska mycket produkt liksom. Den säger bara slurp och så är den borta. Och det är ju kanske någonting bra. Och notera att det även sker med borste och fingrarna och så. Så det spelar ingen roll vilket verktyg du använder. Det är inte så att svampen bara suger upp allting. Men den liksom, man behöver mycket. Jag hade behövt att de här var, alltså det är ju nice. Nu ska vi se, jag slängde med min lilla svamp. Det är ju nice för att den är lätt att använda, lätt att blända ut, ni vet, alla de här grejerna. Men jag behöver använda ett så jävla mycket produkt. Och två, ge mig bara lite mörkare färger så hade jag inte behövt så mycket. Då hade den här kunnat få fortsätta vara, ser ni ändå, jag har ganska mycket här nu. Jag har också lite i håret överallt. Jag börjar här. Den bara säger liksom, slurp. Och som sagt, fint och så. Men jag som gillar ganska mycket smink, eller vad man ska säga, tycker att det är för lite kick-off på vad man använder. Och det betyder att jag behöver använda ganska mycket, så att den här tuben tar liksom slut ganska fort. Med det sagt så är den ju vansinnigt, vansinnigt fin. Och färgen är perfekt på mig. Det här är alltså färgen Perfect Tan som jag använder nu. Och den är verkligen så fin, så lätt att jobba med. Jag hade velat ha lite fler färger och lite djupare färger. För att det är typ bara min hudton som kan använda den här och ingen annan, för att alla andra kommer den att vara för ljus på om man vill använda den som en riktig bronzer. Jag har ju de här Berry och Coral Blush. Men jag funderar på, jag har också de här, det här är inte nya grejer. De här är lika väl älskade som, alltså själva flaskorna är nya, men de här har jag testat 100 gånger, använt dem så mycket. Det här är, de här var liksom på marknaden långt innan krämprodukter blev lika populärt som det är idag. Men det här är alltså deras Indivisible Illumination. Och jag har liksom rougefärgen, eller man ska säga, och highlighterfärgen. Jag är lite osäker på om det finns fler. Eller om det är liksom de här två. Men det är i alla fall Midnight Sun och Rosy Dawn. Och de är så fina, men jag vet inte. Kanske gör en liten cocktail. Kanske gör den här som heter Berry Blush. Jag tar lite, okej, lite till kanske. Jag tar lite Berry Blush. Som är då den här. Sen tar jag den här rosa som heter Rosy Dawn. Och droppar lite. Så gör vi en liten cocktail. Ska vi det? Åh, älskar cocktails. Oj, oj, oj. Nej men alltså Lumina kan det här med baser. Alltså det är bara så, de gör verkligen det. Och typ alla deras baser är så ganska lågpigmenterade och lätta att jobba med. Vilket också är en så jävla stor fördel. Oh. Verkligen saknat Lumina alltså. Det är sällan, när jag slutar använda ett märke så är det sällan att jag liksom saknar. Det finns så himla mycket bra produkter, du vet, där ute. Men, ja, behöver vi ens ha mer highlighter? Nej.
Ska vi ha mer highlighter? Ja, ska vi. Nej, men det är så fint. Nu använder jag då lilla huvudet på min beautyblender. Nej, lägg ägg. För att jag behövde verkligen mer lyster, hörni. Jag är ju som en glazed donut, ni kommer bara shit. Nya människor som aldrig har varit här innan, de bara... Man ser ju ut som en svettig marshmallow. And I agree. Alltså, the amount of times som Lumina har ändrat förpackningen på det här. En av världens bästa puder, hands down, det har aldrig ändrats. Den är så sjukt bra. Länge var det här det enda jag använde. Nu har de bytt förpackning igen då, men det här är alltså deras Sheer Finish Loose Powder. Jag hoppas att det är samma produkt här i. Jag har ingen gammal förpackning längre, så jag kan inte avgöra om det är det. Men jag hoppas verkligen att det är samma gamla goa. Men den har som sagt jättefint nytt lock, vilket jag tycker om. Att folk... här är en puff. Den använder jag för att klia mig med. Kli. Nu ska vi se här. Nej, det här är en sån här typ av produkt man får liksom inte... You're not allowed. Oj. Jag tog hela skiten. Oj. Ska vi se här, Sonny. Ja då, lite lockat, lite handen, lite knät. Det är där det ska vara. Men idag behöver vi nog pudra ganska mycket, för jag är ganska glist. Jag tar ganska mycket puder på min puff. Ni vet att jag alltid använder LO Cosmetics puff. Sen så tar jag och sätter under mina ögon, lite grann på näsan, för att jag behöver inte se ut som en glaserad jävla munk. Och lite grann i pannan. Lite grann i mitten av mitt ansikte. Och det är dumt, för det är där jag är som torrast. Vad tänkte jag på där? Ja, det ser fan bra ut, trots att jag är riktigt torr. Ja, det ser lika fint ut som det alltid har gjort. Helvete, Lumine. Just det, jag måste sätta mina lock med. Men jag gör det strax. Jag har ju jag tänkte inte att jag skulle... Då jag kanske ska ta lite ögonskuggsbas ändå. Jag ska göra något lite enklare idag på ögonen, tänkte jag, men... Det har varit mycket enkla luckor på ögonen på senaste. Jag vet ju att ni alltid efterfrågar det, och så gör jag det ibland och så gör jag inte det, men min bas, my goodness. Den här verkar lika bra som den alltid har varit. Och det gör ju mig väldigt glad. Går att köpa på Ullared för typ 70 spänn. FYI. Jag såg också att Lumina hade det här. Det här är Luminous Pressed Powder. Jag vill bara titta på den, jag behöver nog inte sätta mitt ansikte mer. Jag ska bara ta bort klistlappen. Men det här var någonting som jag aldrig hade sett innan. Ifrån Lumine. Vi ska se här. Åh, det kommer en liten puff där så länge vi omedelbums. Oj, vad mycket glitter. Ja, okej. Vi testar alla lite. Se vad som händer. Jag vill se hur glitter den är. Sätt alla lite här då så jag kan avgöra. Ja, den ser bra glittrig ut i... Gud, vad tar jag. Den ser bra glittrig ut i förpackningen, men det tycker inte jag att den är direkt så här. Ser ni det? Jag vet inte om ni ser det i förpackningen. Tveksamt, men... Alltså mina naglar. Herregud. Jag får återkomma. Den heter alltså Luminous Pressed Powder. Låt mig undersöka lite mer. Lumen är ju liksom inte ett så... Hoppigt märke, men de har släppt dem här under tiden som inte jag har använt Lumine. Och det är Duos. Det är liksom en lite mörkare och en lite ljusare. Jag ska hitta en som jag tänker att jag kan använda. Och den här var ju fin. En mörk för att sota med och en på locket typ. De är matta båda två, tror jag, är alla. Åh, här hade jag en till. Nej, några är kanske skimriga förresten. Är det en skimrig och en matt? Det kanske varierar. En satin och en matt är i den här som heter Weightless Beige. Rosy Twilight har en matt och en satin. Okej, en matt och en satin verkar det vara i dem. Jag tror jag bara tar den. Jag tror jag tar den här. Till allas stora chock. Nej, men ska jag verkligen det? Nej, vet du vad? Jag tar något annat. Åh, gud vad mina ögonbryn kliar. Perfekt. Åh, tjusig. Supertjusig. Det här är alltså hur en duo kan se ut. Den här heter alltså Rosy Twilight. Ja, just det. Men först, jag sätter lite ögonskuggsbas. Jag har
Crease Killer tänkte jag säga. Jo då, Crease Killer That Base Eyeshadow Base ifrån Gloss Gods. Det är min favorit, jag lägger bara lite på ögonen. Och sen så sätter jag faktiskt den med mitt setting powder. Så att den inte glider omkring eftersom inte jag ska göra någonting avancerat på ögonen. Jag har varnat er ett tag och det kommer antagligen att fortsätta vara så ett tag eftersom jag inte slutar stressa någonting. Men eksemet på det här ögat är inte att leka med. Så vi fokuserar på den här när vi recenserar saker. För ingenting, och då menar jag ingenting, ligger jättefint uppe på ett eksem. Så ursäkta det ögat lite grann. Jag börjar med den här matta då och en stor fluffig pensel bara. Det här är faktiskt en Sigma E40 Max. Så den är riktigt stor och fluffig. Och sen så lägger jag den bara i min socket, i min blygläpp tänkte jag säga, men i mitt crease. Ful färg. Passade inte alls till den här klänningen faktiskt. Alltså jag vet inte hur ni känner, men den ser fan inte ett dugg ut på mitt öga. Som den gör i pärnen. Det är ju inte ögonskuggans fel. Det är väl jag som har konstiga färger då. Men det här var inte riktigt vad jag tänkte mig. Jag kör in den här i min globskugga. Creaset. Läpparna. Ni fattar. Så jävla tråkig. Sorry. Fin matt skugga. Skulle säga. Ni ser ju att den här är mycket fläckigare. Och vi har redan varnat er. Jag skulle säga att för någon som sminkar sig. Du vet varje dag till jobbet sånt. Så tror jag att en sån här liten duo skulle passa sjukt bra faktiskt. Jag skulle vilja ha en liten platt pensel med, men som jag har beklagat mig över de senaste 26 videorna ungefär, så är det ju ingen som magiskt har tvättat mina penslar. Den här gången heller. Jag har en platt här, en liten i och för sig, men jag tar en platt här ifrån LO Cosmetics och lägger på lite av den här. Jag vet inte ens om jag skulle kräva, fuck it, jag tar fingret förresten. Det här är alltså satinskuggan och den lägger jag då, ja satin var ordet, det är ju alltså inte ett skimmer. Men den är heller inte riktigt, riktigt matt. Inte min favoritformula på ögonskuggor. Eller alltså det är inte min favoritfinish på ögonskuggor. Formula och formula, men det är ju så jävla tråkig finish. Men det kanske är, folk vill kanske ha det typ till vardags och så. Jag fattar ju det, vem fan vill ha blå? Eller jag vill ju det, men jag fattar att ni inte vill ha blå metallic glitter på jobbet liksom. Och vill ni det ibland så kan ni ha det ibland. Men jag tänker att det här är en typ av ögonskugga som folk vill ha till vardags. Var en hemskt tur på mig. Mm. Ser det ut som ett blåmärke? Mm. Är det Luminous fel? Mm. Skulle jag valt den varma, tråkiga som jag tänkte? Ja, det skulle jag gjort. Men nu är det som det är. Är den lätt att jobba med? Fuck yeah. Är det en fin kombo? Fuck yeah. Kommer den passa folk till vardags? Fuck yeah. Så jag säger superfin. Och det är bara tråkigt. Jag är inte färdig. No worries. Så när den här tråkiga ögonskuggan då är färdig så ska vi använda en eyeliner. Den här är inte heller ny för mig. Nu ska vi se här. Men den här är ny för mig. Förstår ni? Vem är jag? Nej, det blir ingen eyeliner. Det här är i alla fall Luminous Intense Eye Marker Waterproof. Som också är inbrottssäker proof. Inbrottsproof. I'm so classy. Det här är i alla fall en otroligt trevlig eyeliner. Det här är mer av den klassiska, ni vet, lilla fälttippen. Alltså en liten, det är inte hårstrån utan det är en fälttipp. Och jag tänkte att vi skulle lägga en liten eyeliner. Den här är otroligt vattenfast. I alla fall på mig. Jag har haft den i regn. Jag har gråtit i den. Ja, den är riktigt bra. Vill man ha en vattenfast eyeliner, och då är hela grejen är att du måste ha en olja för att ta bort den. Är det det du vill? Då är den här för dig. Åh, vad lätt det är att göra en eyeliner när man pratar. Ja. Ska vi försöka få den matchande då? Utan att prata. Den är dundersvart. Sitter jättebra, den är billig, den är jättefin. Den är hela vattenfast, vilket gör också att det kan vara lite svårt att få av. Så se till att ni använder en olja och att ni försiktigt masserar ordentligt med en olja på den här. Eller håller, ni vet, en sån, ni vet, som man skakar lägger på en bomullspad. Att man håller det ordentligt på den. Så att det sveper bort sen
Men den är, it's a bitch to take away. Den här är jättefin, svart eyeliner, riktigt bra. Har köpt många gånger i mitt liv. Finns också många tidigare videor där jag använder den. Sen tog jag ett beslut. Ja, jag vet inte varför jag tog det här beslutet, men jag tog det här beslutet, så nu är beslutet taget och nu är de här. Här är alla Lumines mascaror. Och, har jag två utav den här? Oj då, jag har två utav den här. Oops. Undrar om jag köpte två eller om jag fick kanske någon. Gud, det är svårt, du vet när man kanske får lite, köper lite, ni fattar. Hur som helst hade jag två av den. Det finns en Birch Black Volume Waterproof. Det finns en Nordic Berry Volume. Det finns en Essential Volume Mascara. Stay Definition Long Lasting Mascara. Nordic Berry Curl Waterproof. Och Blueberry Sensitive. Sen har de en till. När jag satt i Daisy Beauty kategorin, alltså juryn förra året, så var jag i mascara kategorin. Och då var en mascara nominerad ifrån Lumene. Och den var så jävla bra, men den ser inte ut som någon av de här. Fick jag inte med alla ändå då? Jag får dubbelkolla det. Men jag tänkte att jag skulle göra någonting med de här. Ska vi göra något typ så här, ska vi göra någon typ sån här typ reel där jag testar alla med wear test, eller ska jag göra en alla bara utan wear test för att ni ska få se hur den ser ut? Ska jag göra ett hård test? Alltså, säg vad ni vill att jag ska göra med mascarorna. Jag vet att ni alltid vill att jag ska testa mascaror, så jag gör jättegärna något med de här. Och idag så tänker jag att jag testar jag tror att jag tar, jag ska se hur den ser ut. Det här är alltså, dark brown och black. Jag vill använda black. Nu ska vi se, nu förstår jag varför jag hade två. Okej, så här ser den ut, som är Nordic Berry Volume. Och den här andra som jag tog heter Essential Volume, Ultimate Volume Curl och Length. Allt är fan med plomberat i alla fall, Lumine. Det finns ingen chans att köpa, använda prylar från er inte. Den här gillade jag Wonder på. Okej. Jag kanske kör varannat öga. Eller något sånt där. Varannat öga, jag har två. Jag börjar med i alla fall att curla mina fransar. Det här är min favoritfransböjare ifrån LO Cosmetics. Jag böjer dem på två ställen. Jag vet inte om ni såg det. Men jag böjer dem på två ställen. Jag gör alltså längst in. Och så drar jag ut den lite. Och ungefär halvvägs ut så att de får en fin krullig lutt. Och jag kan säga det här nu, jag har inga jättefransar, jag försöker vara duktig med mitt fransserum. Förr brukade jag vara så jävla duktig på det, så att jag fick otroliga resultat, men nu vet jag, jag är så slarvig, du vet, att det här får vara mitt jobb. I don't even know anymore. Men jag börjar i alla fall med den här, som heter Nordic Berry Volume Mascara med Blueberry, Crowberry och Lash Volumizing Komplex. Det står att det är no clumping. No clumping är korrekt, och no fransar heller. Det var inte så jävla mycket att hurra för. Vi testar den andra sidan då, som heter Essential Volume Mascara. Jag gillade ju den här bättre, kan jag säga. Jag vet inte, det är så jävla dumt när jag har eyeliner. Jag gissar att ni inte ser så mycket. Men jag gillade definitivt den här mer. De är längre och mer separerade. Så jag gillade definitivt det första. Det här är bara ett första intryck. Du vet, en mascaras viktigaste grej är att man inte blir svart och så under dagarna. Men där är... jag gillade den här bättre vid första applikation. Jag låter de här lagren... Hur är det glitter på mitt ansikte? Jag låter de här lagren torka bara en sekund till. Och sen lägger vi lager nummer två. Ingen av mascarorna är dunderbra mascaror. Och... Skål. Jag skulle lägga bort den. Nej. Ingen av mascarorna är dundermascaror. Ingen av dem är heller skitdåliga. Men de ger liksom inte något jättegrej. Jag håller sällan på mer än två lager. Fan, kan inte hålla på med fransarna i 50 år varje morgon, du vet. Då skulle man ju bli tokig. Jag föredrar verkligen den som jag testade. Jag ska länka den nedanför som Margareta tyckte om. Under videon. Som jag redan vet att jag tyckte om, som jag testade väldigt mycket till det testet. Jag undrar varför inte den är med här. Undrar om jag har en ny sån tub någon annanstans som inte låg i min Lumene bunker liksom.
Vi får se helt enkelt. Men nu ska vi göra läppar. Sen har vi då lite läppprodukter från Lumene. Och jag har testat ganska mycket läppprodukter från Lumene. Bland annat läppglanset som jag ska använda. Det här är en ny färg. Eller jag vet inte om jag haft färgen innan, men jag hade inget i min kollektion liksom. Så det här är Lumene's Shine Lip Gloss. Men jag har också Lumene's Color Lip Liner. Och jag valde färg nummer 2. Och sedan har jag deras Lumene's Moisture Lipstick. Som jag tror att jag kommer tycka om i färg nummer 3. Jag köpte också färg nummer 1. Och den var hella ljus. Så det här är alltså Lumene's Color Lip Liner i färg nummer 2. Ifrån Lumene, och det är en sån liten brunrosa som jag gillar. Färgen, väldigt fin. Very moi, fin. I don't know. Jag önskar att jag var mer bilingual än vad jag är. Jag kan svengelska, svenska och engelska. Och 3 ord på tyska typ. Tack för att jag läst tyska hela min skoltid. Kan inte ett skit. Superfin färg. Den typen av läpparna som jag gillar. För det första, den är i trä. Den är också vaxig, ganska torr läpparna. Det är någonting bra. Det gör att det kommer vara en fin barriär mellan min hud och min läpp. Just nu så ser det kaos ut för att mina läppar är så torra. Det ska vi alldeles strax lösa med de här moisturizing tjejer. Men superfin färg. Jag gillar också att jag inte behövde ta bort plasten för att få bort pennan. Bra plombering ändå, Lumene. I love you for that. Och det här är då läppstiftet, och det ser ut så här. Det har ett litet hål i sig, men det ser ut bara som att det är ett lufthål liksom, från tillverkningen. Och det här är alltså i färgen 03. Och det här ska vara moisturizing, återfuktande. Det är svenska ordet för moisturizing. Mycket bra, Margareta. Och ska tydligen vara jättefint. Okej, det luktar så jävla gott. Typ som en söt blomma. Läppen blev ljusare på mig än vad jag trodde den skulle vara. Fin eller? Mina tänder ser väldigt gula ut. Alltså jag har väldigt gula tänder. Eller väldigt gula tänder. Jag har gula tänder. Jag vet inte vad jag tyckte om det. Jag tyckte ni om färgen. Kanske är det för att den är lite för varm mot ögonskuggan. Det kanske är det som är grejen. Läppstiftet i sig känns mindre moisturizing än vad jag trodde. Kanske är det för att mina läppar är så torra som de är. Men jag hade förväntat mig mer glans, mer slipp och mer återfuktning. Nu vet ju jag att glosset kommer göra det. Det här är ju alltså deras Lumene's Shine Hydrating och Plumping Lip Gloss i färgen Old Rose. Och de här är inte speciellt plumpande. Men superåterfuktande, jättefina på. När jag använde Lumene sist, då brukade jag inte använda läppglans så himla mycket, men om jag använder läppglans då använder jag jätteofta de här. Jag vet inte som sagt om de har formulerat om dem under den här tiden heller. Men, ni ser ju bara, glossy, sexy, I love it, really nice. Jag avslutar hela min sminkning med Lumene's Dewy Glow Setting Spray. Det är alltså samma serie som den här gel primer som jag pratade om. Den här är supertrevlig. Den har en jättefin mist. Och den är superhärlig, sätter sminket jättefint. Otroligt lystergivande och återfuktande. Så den vet jag redan att jag älskar. Boom! Jag släpper ut håret lite snabbt. Och sen sammanfattar vi lilla Lumene. Okej, jag är färdig! Så roligt med ett fullt face utav Lumene tycker jag. Alltså jag tror att ni har fått mina åsikter ganska bra under tiden som vi har kört igång. Som sagt, det som jag tycker sticker ut hos Lumene och som de är extremt duktiga på är ju basprodukter. Och de gör väldigt bra basic, och basic är bra, ögonprodukter. Alltså i regel så är eyeliner, ögonskuggor, mascara och sånt bra, sitter fint och så. Jag ser fram emot vad jag ska, alltså jag ska fan hitta på någonting med alla de här mascarorna. Jag vet bara inte riktigt vilket, vad jag ska hitta på, men jag ska hitta på någonting med dem. Det ska jag göra. Lova att komma med förslag. Ni vet att ni alltid kan önska saker som ni tycker skulle komplettera contenten bra. Och det gör mig jätteglad om ni ger mig förslag. Hoppas att ni gillade den här videon. Glöm inte bort att prenumerera om du ännu inte gör det. Lämna jättegärna en liten tumme upp och en kommentar, så blir jag jätteglad. Så syns vi igen snart. Hejdå!